vill vara välkomna till en ny video med mig, P-Staffan. Idag kan ni se mig här. För att jag hittar på en grej som jag inte vet riktigt varför jag har kommit på den här grejen. Men jag tänkte tanken, varför ska man köpa en ny kamera för? Varför ska man köpa en kamera som kostar 1500 kronor? Eller varför ska man köpa en kamera som kostar kanske 6000 kronor? Kan man inte bara nöja sig med att man springer runt och vloggar med en kamera som kostar, jag vet inte, 90 kronor på Tradera kanske? Så att jag har köpt mig 9 stycken kameror från Tradera. Rättelse, jag har köpt 7 stycken kameror från Tradera. 9 om man räknar alla. Men 2 stycken inte med i det här testet. Och jag har en gammal kamera. Den här kameran, hej på dig. Som är en gammal Canon 500 som jag köpte back in the days. Jag har även en Canon 220 HS. Detta är typ en av de kameror som jag använt allra mest när jag började vlogga. YouTube. Dock är den här case. Den är tyvärr sönder. Så att varje gång man ska spela in så får man ett litet felmeddelande. Som säger, den här kameran har du tappat i backen, Staffan. Du kan inte använda den kameran. Jag har en till sån här liggande någonstans. När jag hittar den så kommer jag använda den. Men jag tänkte att under februari så ska vi vlog everyday February. Det vill säga att vi ska vlogga varje dag. Vi ska kalla detta för någonting häftigt. Vi kallar det för February Everyday Video. Eller något sånt. Och det kommer bli fantastiskt att vara med i alla de här videorna. Jag kommer använda typ olika kameror varje dag för att kunna lista ut vilken kamera är egentligen bäst. Det finns kameror som den här kameran som är lite tjockare och klumpigare. Om man inte kommer orka ha med sig hela tiden. Det kommer finnas den här kameran som är betydligt smidigare att ha med sig. Och detta är typ en av dem som jag i förtid redan tycker är ganska nice. Sen finns den här kameran som är en kamera som använder 2 stycken AA-batterier i sig. Och bara det är en fantastisk sak att man ska kunna göra. Dock verkar den ju lite skum med just vitbalansen. Jag startade den här kameran för första gången för 2 sekunder sedan. Så kan jag säga att det är bara något läge som inte är på rätt autoläge. Sen finns den här kameran som faktiskt har full HD. 1080p alltså. Och den kostade då hela 129 kronor för mig att köpa. Mind blown! Så de flesta kameror som jag har köpt i det här testet ligger någonstans mellan 100 och 200 kronor i kostnad. Den här kameran är ju min dyra kamera för 6000 kronor. Så att den är ju med i detta eftersom att min andra är sönder. Och för att det är också kul att jämföra. Hoppas att det är bättre. Följ med hela februari. Vi kör dagliga vloggar every day. Oh my god, det kommer bli fantastiskt. Jag vet inte vilken kamera jag ska kolla in i. Följ, likea, kommentera. Det är det som gäller i detta. Tycker ni att videokvaliteten är dålig? Skriv i kommentarerna. Tycker ni att den är bra? Skriv i kommentarerna. Tycker ni att ljudet är dåligt? Skriv i kommentarerna. Tycker ni att ljudet är bra? Skriv i kommentarerna. Vi måste veta allt detta. Och när vi har all statistik från februari, hur vet jag inte vad jag ska göra? Då säljer jag alla batterier igen kanske. Som den hården som jag är, så kanske det blir så att jag kommer att ha kvar de här i all evighet. My god, snälla säg att det inte är så. Vi ses nästa video. Hejdå. Och nu ska jag lägga en kvart på att stänga av alla inspelningar. Jag hoppas ju att alla har spelat in nu, annars är det ju riktigt dåligt alltså. De 3 har spelat in. Oh shit, det var nästan så att det gick. Den har spelat in. Man ska tömma alla kameror också. Från allt material. Bara det är ju 2 timmars jobb. Så. Alla kameror är typ lite annorlunda också. Det är ju det som är fantastiskt. Vissa har så inspelningsknappar man ska trycka på. Vissa har bara vanliga knappar man ska trycka på. Den här kameran är ju bäst.